Jippi, jag vann. Fan, nästan snart pengarna slut. Viktor, vet du vad jag hittade? Jag kollade på datorn där inne och vet du vad jag såg? Jag såg på en hemsida och där stod det att det fanns en resa till Hawaii. Men vad kostar det då? Det kostar 20 000 för en person. Men om man åker två stycken så kostar 20 000 för en och bara 600 för den andra. Och jag tänker att nu är den andra. Fan vad billigt! Det tar vi! Men om man har tofs som du har, då kostar det 20 miljarder. Jag har fixat. Nu drar vi! Hej bloggen! Vi sitter på planet nu på väg till Hawaii, men jag vet inte när vi är framme. Hör, det är fan en ö utanför! Men det är Hawaii ju! Ja, vi är framme! 2000 years later. Ja, äntligen är vi framme på Hawaii. Ja, oh, nice spa på Hawaii. Ja, men jag träffade en gammal tant där borta. Hon är fan helt sjuk i huvudet. Hon började snacka på ett konstigt språk och bara Halla, kodja, kodja, skratta! Ja, men nu är det skönt med spa i alla fall. High five! Men var gör ni här? Har ni spa mitt på min uteplats? Jag ska ringa polisen här nu! Ja, vi har spa här liksom. Du behöver inte ta det så seriöst liksom. Håll käften! Shh! Alltså, vi frågar polisen och det här var allmän plats och alla får vara här. Slappa lite liksom, vi är på Hawaii, ta en bira eller något. Shh! Liv. Ja, men den här sur tanten som hon snackade om var ju här. Jaha! Vad fan, käkar du gurka? Smakar tantöga ju för fan. Men det är ju det. Inte det här min gurka! Nej, det var tantens. Nej, jag vet inte vad jag ska göra! Jaha. Då blev jag av med han då. Men det här är ju ändå nice.